Dagens gäst är en 17-årig tjej från Örebro. Hon heter Lisa Tellbe och är som vilken annan 17-åring som helst. Förutom att hon har fler följare på Instagram än vad som bor i Malmö. Vad händer där? Vem är egentligen denna mystiska Lisa? Hur får man ens så många följare? Och hur skapar man världens mest likade Instagram-bild? Det får vi veta i dagens med Clara Henry. Med Clara Henry. Idag sitter jag här med Lisa Tellbe. Hej! Hej! Vad kul att ha dig här. Tack så mycket. Det är roligt att vara här. Du har 400 000 följare på Instagram nästan. Nästan, ja. Vad hände där? Oj, det är en jättesvår fråga. Jag vet inte riktigt. Jag var ganska tidig på Instagram. Jag var en av de första svenskarna. Vi var inte jättemånga från början, så... Jag tror att det är lite därför, för att man var, ja, men man var lite tidigare och då har man ju lite mer tid på sig att liksom klura ut hur allting fungerar och så. Så jag tror det är därför. Men sen så har det bara liksom byggts på. Ja, det har det ju. Alltså det är som en snöboll. Den börjar rulla sakta och sen så helt plötsligt så blir den så här stor och tjock och väger jättemycket så den bara fortsätter rulla. Och jag tror det är lite så med followers också. Att det går segt i början och sen så går det snabbare och snabbare. Men 400 000 pers, mm, nästan. Du är snart där. Mm. Det är ju mer än vad som bor i hela Malmö. Mm. Har du tänkt på det så någon gång? Ja, jag bor i Örebro. Och jag har väl tänkt någon gång, för jag vet inte riktigt exakt hur många som bor i Örebro. Men det är ju över 100 000. Så jag tänkte, ah, men tänk för jag skulle samla Örebro några gånger. Liksom. Typ så. Och då känns det lite läskigt. Så jag brukar inte tänka så. Lika många som bor i Malmö. När jag började så hade jag lika många som bor i Mörtfors. Sen så fick jag lika många som bor i Alingsås. Och nu har jag lika många som bor i Borås. Borås! I love you! Så vad är ditt like-rekord? Jag vet inte, men jag tror jag har någon bild på 47 000, 50 000 någonting. Det är mycket. Men om man jämför liksom med hur många följare du har, jag vet, då är det inte så många egentligen. Nej, jag brukar se mina followers mer som att de observerar vad jag gör. För att det finns ju sådana här hemsidor där man kan kolla hur många som har kollat bilden. Och det brukar vara typ 4 gånger beloppet som har gillat, som har kollat på bilden. Så man tänker att 50 000 har gillat och 200 000 kollat på den. Mm. Men jag ser det mer eftersom att jag inte är känd från någonting annat. Så de gillar ju inte bara för att det är jag liksom, utan de bedömer ju hela tiden. Och om de inte gillar det, då kommer de inte gilla bilden liksom. Så vad gillar folk? Är det de gillar, egobilder eller de gillar egobilder, de gillar mat kattungar. Och de gillar kattungar. Så det täcker hela ditt flöde med andra ord. Du är som en vandrande guide för hur man ska lyckas på Instagram. Så egobilder, mat, djur. Ja, det är väl det som det är det. Så här, solnedgångar, löv på hösten. Ja, det också. Det har jag faktiskt haft med också. Så vad tror du skulle krävas för att få typ världens mest likade bild? Oj. Den som är mest likad just nu är en bild från Justin Biebers Instagram. Ja, med honom och Will Smith. Ja, jag kunde nästan tänka mig det. Ja, men det är väl typ att man är Justin Bieber. Det är väl det som krävs. Jag har faktiskt besökt en expert som har visat mig hur man får världens mest likade bild. Kolla här. Kela, Instagram-expert. Klara, youtuber. Så du vill alltså veta hur man skapar världens mest likade Instagram-bild? Ja, det vore jättekul. Det är ju en farlig kunskap som inte bara hamnar i fel händer. Fast det är inget fel på mina händer, så... Bra, sätt dig, ska jag visa dig. Världens mest likade Instagram-bild, det är ju bilden på Justin Bieber och Will Smith. Den har fått över 1,5 miljon likes. Så för att slå den så måste vi samla de största av de största i samma bild. Typ Justin Bieber. Exakt. Och Obama, Miley Cyrus och Kinsa typ. Hon är störst i Sverige, sen måste jag absolut ha med. Och vi två, såklart. Det är de viktigaste, de får vi absolut inte glömma. Men räcker det verkligen att bara ha de här stora namnen? Behöver vi inte någonting mer?
Alltså det måste finnas något unikt i bilden som gör att den är liksom speciell. Typ om vi skulle slänga in dem allihopa i en berg-dalbana. Bra, du tänker helt rätt. Så. Men, ska vi inte ha lite sött också? Alla gillar ju gulliga grejer. Man måste alltid ha någonting sött. Vi tar fruktkorgar måste vi ha, vi måste ha bebisar, vi måste ha små djur. Kattungar. Kattungar måste vi ha. Och en hundvalp, eller två tar vi. Så. Men nu har vi verkligen allting och det känns ändå som att någonting saknas. Alltså man måste ju ha det perfekta filtret. Vad tror du om Valencia? Det blev helt perfekt. Nu är det bara att posta den. High five. Okej, Lisa. Nu ska vi köra ett litet moment som heter dubbad. Mm. Och det går ut på att du kommer bli dubbad av valfri människa under en liten stund. Ja. Vem skulle du helst vilja bli dubbad av? Jag skulle nog helst vilja bli dubbad av William Spets. Okej. Okay. Mm. Han har ju ganska många karaktärer. Är det bara William Spets eller någon karaktär? Nej, han har ju jättemånga roliga. Jag tycker om Gangster Jocke. för det är verkligen, det liknar hur killarna var typ i sexan. Och alla känner väl någon som liknar Gangster Jocke. Okej. Okay. Då kör vi Gangster Jockes röst på Lisa nu då. Men varför tror du att alla dessa människor följer dig? Ja du Lisa, vad har du som inte jag har? Jag vet inte. Alltså jättesvårt. Alltså om jag var en follower till mig själv. Så skulle jag nog inte följa mig. Varför inte det? Jag har väldigt svårt. Med den typiska bloggar-instagrammen. Som min liknar. Min liknar ju deras. Obviously. Men jag själv har svårt att följa någon annan. Som ser ut så. Så därför är jag lite förvånad att folk tycker det är roligt med min. Är det många utanför Sverige som följer dig? Ja, det är nästan bara utanför Sverige. Jag har inte jättemycket svenskar som följer mig. Och det är väl för att jag var så pass tidig på Instagram. Så att ja, men det var mycket kineser och mycket amerikaner och tyskar på Instagram först. Och då blev det att de drog med lite personer de kände. Så jag har inte mycket svenskar. Så när jag lägger ut en bild så får jag lägga ut det på natten. Eller sent på kvällen om det är ingen som gillar. Nu ska jag och Lisa göra en Instagram-tävling. Instagrams öde ligger i era händer. Vad är det för något? Ett nättroll. Tidigare idag så gjorde jag och Lisa upp vem som egentligen är coolast av oss på Instagram. Vi gick upp i Kanal 5s lunch lounge och battlade. Kolla här. Nu ska jag och Lisa göra en Instagram-tävling. Vi kommer ta varsin egobild i exakt samma vinkel med exakt samma min. Lägga upp dem exakt samtidigt på våra båda konton. Och den som har fått flest likes efter 15 minuter är våran Instagram-vinnare. Vad ska du köra för min? Jag vet inte. Ja, jag kommer ju härma dig. Det finns en anledning till att du har 400 000 följare. Vänta, jag måste hitta ett bra ljus. Jag kör på det ljuset som kommer där. Vänta, okay. Mitt hår såg inte bra ut. Det här är viktigt. Är du med? Jag kan räkna. Ja. Ett, två, tre. Ser du det? Alltså, de blir jättelika. Okej. Okay. Så. Kolla vad lika de är. Okej. Okay. Är du redo? Jag är redo. Ett, två, tre. Åh, de blev verkligen klara exakt samtidigt. Jag har 25 likes. Jag har 35! Ja, yes. 33. 45. 60! Det har gått 2 minuter. Vi ligger relativt lika, tror jag. Jag vet inte vad du har. Jag har 437. Jag har 412. 540. Jag fick en kommentar, Instagram battle. Så ja, haha, tyvärr gillade jag då Klara spelet. Nej, vad elakt. Snart 1000. Kom igen. Alltså, det går riktigt grovt dåligt för mig idag. 1000! Nu har det gått 5 minuter av våran kvart. Jag har 1318 likes. Jag har 1030 likes. Okej, där! Nu har det gått 10 minuter. Jag har
2159 likes. Jag har bara 1578 likes. Nu har det gått en kvart på vår Instagram-tävling. Vi kommer uppdatera en sista gång. 1, 2, 3. Jag har 2645 likes. Jag har 1906 likes. Yes! Klara vann. Följare är inte allt. Du har ju ändå liksom en makt på ett sätt. Känner du inte att du skulle vilja förmedla några budskap? Jo, alltså det är klart att man kanske vill säga det som man liksom alltså man står för och det som ligger varmt i hjärtat och så. Alltså man kan ju välja antingen det, och då blir man väldigt personlig, tror jag. Eller så väljer man, som jag har valt, att inte vara, ja, men inte så personlig, för att jag vill att mina följare ska bilda en egen uppfattning om mig. För att jag vill hålla liksom mitt privatliv för mig, och sen så får de liksom det här rummet som jag inte berättar liksom, det får de fylla med vad de tror. Men kan inte det bli lite konstigt? Tänk om de får helt fel uppfattning om det. Det är många som får det, och jag kan förstå dem. Jag menar, jag har ganska mycket egobilder och så. Och jag vet att när man själv kommer in på någons account och de har liksom 75% egobilder, så tänker man, oh, men gör hon någonting annat? Men jag tycker nästan det är lite roligt, för att det spelar ingen roll vad de tror om mig om de inte känner mig liksom. För att jag får inte uppleva det. Men när jag väl träffar någon som tror det, så är det ganska kul att de blir ganska överraskade hur jag egentligen är. Så den bilden som folk kan få av dig är att du är väldigt så här, lite egotrippad kanske? Det är många som har sagt till mig, ja, men jag trodde att du skulle vara jättebitchy typ. Uh-huh. Och jag bara, usch, vad hemskt. Tack! Nej, men kul att man får den bilden av typ en Instagram med typ så här bilder på ett ansikte. Det är verkligen någonting Instagram har lärt mig, att det är ju så att ju mer bra kommentarer du får, desto mer dåliga kommentarer du får. Och speciellt när jag inte är någon, ja, men jag är inte känd från någonting annat, utan jag är bara från Instagram, och då får man ju verkligen, då är alla som är ju där för att bedöma dig. Vad får du för dåligt? Ja, men man kan få allt möjligt, typ du ser ut som en häst har jag fått. Nej, men allt från himmel och jord. Du har sneda ögon, dina ögonbryn är ojämna, du har liten haka, din näsa är spetsig. Man bara, jag vet. Nej, men jag ser den varje dag, men vart vill du komma? Så därför tycker jag... Ja, du har blont hår. Det känns som att Instagram kan vara som en plattform där det folk lägger ut bilder på sig själva, och därmed så får andra rätt att bedöma. Precis. Folk. Liksom. Precis. Så. Men jag vet inte, i början tog jag åt mig jättemycket när någon sa att jag såg ut som en häst. Men samtidigt, alltså jag ser ut som jag gör. Och det kan liksom vara en snygg häst. Precis. Vem vet? Okej, så för att de som tittar på detta nu, som kanske inte riktigt känner dig, ska få en rättvis bild av vem Lisa Tellbe är, så tänkte jag att vi ska köra lite snabbfrågor. Mm. Är du med? Yes, jag är med. Du får två alternativ och så säger du så snabbt som möjligt det som du tycker stämmer bäst in på dig. Mm. Mm. Partypingla eller fredagsmysare? Fredagsmysare. Hund eller katt? Katt. Tatuering eller piercing? Tatuering. Stan eller landet? Stan. Louis Vuitton eller H&M? Kollar vi på min ekonomi nu eller? Vad gillar du bäst? Louis Vuitton säger jag. Okej. Okay. Harry Potter eller Twilight? Twilight faktiskt. Choklad eller bilar? Choklad. Channing Tatum eller Ryan Gosling? Channing Tatum. Nej. Jo. Johnny Depp eller Leonardo DiCaprio? Johnny Depp. Bra. Mobil eller dator? Mobil. Träningstights eller mjukisbyxor? Mjukisbyxor. Ja, då vet vi ju allihopa ganska mycket mer om dig, Lisa. Mm. Om man jämför med vad du lägger ut på Instagram. Ja. Men det är mycket bilder på dig själv, har jag sett. Ja. Blir det inte enformigt att bara lägga upp bilder på sig själv? Hur många vinklar kan man liksom variera? Alltså man har ju sin favoritvinkel liksom. Ja. Men sen så... Kan du inte göra den in i kameran? Min favoritvinkel? Ja. Eller min bra e-vinkel. Det här är min bra e-vinkel, den sidan. Den ser ut så. Och sen har jag min andra lite rundare sida som ser ut så, som ni har kollat på nu hela programmet. Ser du skillnad på dem alltså? Jag var hos en fotograf en gång och han sa att jag hade ett manligt ansiktssida liksom. Det känns som att din käke är mer framstående här. Den är rak här. Och här är den liksom rundare. Så den är väldigt, alltså om du kollar på mig på ena sidan och på andra så är det ganska stor skillnad. Faktiskt? Ja, det är det. Så det har du utnyttjat? Det har jag utnyttjat, för att man tycker väl om, man har ju olika smak och man hittar väl den som man tycker ser bäst ut. Men då har jag nog ganska tur som har två bra sidor. Den här och den här. Så vem är
Lisa Tellby i sitt privata liv? Det som hon inte visar på Instagram. Lisa Tellby i sitt privata liv är väldigt glad. Väldigt skojar om allt. Sprallig. Kan inte sitta still. Älskar att rita och vara kreativ. Och tycker inte om att vara ensam. Det är svårt så. Vad äter hon till frukost? Ingenting. Ingenting? Jag kan inte äta frukost. Ja, det är inte... När man vaknar så är man ju liksom... Hungrig? Mätt. Jo, man är ju så här... Ja, men det ligger kvar lite och allting smakar äckligt. Sen får man vänta någon timme och då är allting jättegott och då kan man äta massor. Okej, okay. Så du är typ en lunchmänniska? Som... Ja, precis. Ja. Okej. Okay. Så jag kan äta vilken någonting tid annat. Blir maten god ungefär? Ungefär en och en halv timme efter att jag har vaknat. Okay. Då blir allting jättegott. Okay. Förutom godis, det är gott precis när man vaknar. Jag tycker det sjuka är att du är ju snygg utan också. Jag vill ju dig, Valencia! Men vad är det bästa med att vara så populär på Instagram som du är? Jag tror det är chansen man får att göra så mycket roliga nya grejer. Jag har ganska mycket kontakt med olika företag och så. Man lär sig jättemycket och det tycker jag nog är roligast. Jag tycker nog inte det roligaste är att lägga ut bilder på mig varje dag. Det tycker inte jag är så här superroligt. Och sen tycker jag väldigt mycket om att fota också. Du får liksom utlopp för din kreativitet. Typ. Precis. Ah. Finns det något dåligt? Min Instagram? Massor. Det tar mycket tid. Man kan bli beroende. Obviously, jag är beroende. Är du det? På riktigt? Det är klart att i början så var jag jätteberoende. Annars skulle jag inte fått några följare. För jag var ju överallt på hela Instagram och skulle kolla allas bilder. Och jag skulle vara inne hela tiden och kolla vad alla gjorde. Är du en liten like-junkie? Jag var det från början, men nu är jag inte alls så. Nu kan jag glömma bort det. Ifall jag har lagt ut en bild så kan jag glömma bort det och gå in 2 dagar senare och bara, just det, jag lade ut en bild. Så det har nog ändrat sig ganska mycket. Men någonting som är dåligt med Instagram också är att det är mycket bråk. Mm. Det är mycket taskiga kommentarer som cirkulerar. Mm. Och, svarar du någonsin på de taskiga kommentarerna? Nej, jag svarar inte så ofta. Överhuvudtaget om det inte är... Jag brukar svara om någon skriver att det är dens födelsedag, för det tycker jag är kul. Så om du vill få kontakt med Lisa Tellby så har jag ett hett tips. Fyll år! Nu ska vi köra en lek som jag kör med alla mina gäster. Ja. Som jag kallar för pest eller kolera. Du kommer få se 2 bilder. Ja. Och så får du välja vilket du helst skulle vilja ha. Ja. Skulle du helst, Lisa, vilja vara ögonbrynslös? Eller ha ett unibrow? Jag hatar tjejer som rakar bort sina ögonbryn och målar i dem. Det är bland det värsta jag vet faktiskt. Gud vad hemskt. Jag skulle välja unibrow för då kan man i alla fall plocka i mitten. Jag tycker det sjuka är att du är ju snygg utan också. Det ser ju inte konstigt ut. Du ser bara lite alien-like ut. Men... Ja, men lite alien typ. Slash groda skulle jag säga. Nej, jag vet inte. Du trivs med 2 liksom? Jag trivs med 2. Mm. Fast hellre en än ingen, säger jag. Okay. Du får spara ut då, så fixar vi det. Ja. Du har ju väldigt många bollar i luften, låter det som. Planerar upp varenda timme. Mm. Kan du någonsin slappna av? Jag har jättesvårt för att slappna av. Det värsta som finns för mig är ifall jag sitter en hel dag ensam hemma. Det är ännu värre än att vara om familjen hemma. Och inte ha någonting att göra. Det är det absolut värsta som finns tycker jag. För att då gör jag ingenting bra utav det. För att jag umgås inte med någon. Jag får inte så här tid med någon. Och jag sitter ju bara ensam och kollar på tv liksom. Så det värsta som finns är att sitta framför tvn och göra ingenting? Lisa, jag tror du blandar ihop det med det bästa som finns. Tjänar du pengar på din Instagram också? Jag tjänar lite pengar på det, inte jättemycket. Nej. Det tar ju ganska mycket tid. För det är liksom kontakten fram och tillbaka med företag. Och, allting ska stämma och man ska vara överens och man ska tycka samma sak och så. Och jag går i skolan också, så jag gör ganska mycket annat. Mm. Men tror du det finns liksom i framtiden, om du har någon fördel av att ha så många följare på Instagram som du har nu? Jag vet, det beror väl på om Instagram fortfarande är populärt. Det kanske blir som Facebook börjar bli, alla gamlingar tar över. Mm. Hur länge tror du att du kommer vara kvar på Instagram? Jag kommer nog vara kvar tills det blir utet. Men jag tycker ju det är väldigt roligt med Instagram, annars skulle jag inte hålla på med det. Vad tror du gör om 10 år då? Om jag fick önska?
Eller om jag tror. Vad du tror, vad du vill göra. Vad jag vill göra, men det är typ vad jag önskar. Ja. Mm. Då skulle jag vilja göra någonting kreativt. Ha ett eget företag kanske. Eller vara jurist. Det är någonting utav dem. Och så vill jag ha en egen villa. Det är min dröm. Helt för dig själv? Nej, med min framtida familj. Man sitter där helt ensam i ett stort vardagsrum. Nej, usch, fy vad hemskt. Det är typ det värsta som finns. Hatar att vara ensam hemma. Okay. Många av er har nog sett filmen om Facebook. Idag har jag och Lisa en liten överraskning till er. Vi har nämligen gjort en trailer till den förhoppningsvis kommande filmen om Instagram. Tack så mycket Lisa för att du ville komma hit idag. Tack för att jag fick komma. Det var jättekul att ha dig här. Missa inte med Klara Henry nästa vecka. Vi ses då. Hejdå. Tänk om du vaknade en morgon och hade förlorat allt. Mänsklighetens framtid avgörs på en sekund. Va? Vad är det här för någonting? Var är Instagram? Vad skulle du göra? Om ödet låg i dina händer. Light! Klara, vad är det som händer? Lisa, håll i dig. Någon har sänkt ner Instagram. Va? Instagrams öde ligger i era händer. Liknande saker har hänt förut. En gång så Instagram rapade Simon och sätter mig på snosa-inspelningen. Men Simon är ingenting i jämförelse mot den ondska och hat som har kommit nu. Vad är det för något? Ett nättroll. Det suraste, äckligaste, mest särskrivande, oseriösa, grönaste, sunkigaste nättrollet du kan tänka dig. Två kvinnor, en kamp och 500 hashtags. En film om hashtags, avföljare och action. Hallå? Lisa, du måste hjälpa mig! Jag har blivit hackad! Va? Vad säger du? Men jag säger åt dig att byta lösenord. Nej, alltså IRL! Hösten 2014 blir boken som trollbundit miljoners miljarders äntligen till film. Ondskan lurar runt varje hörn. Vilket skulle vara ditt sista filter? Jag vill ge dig, Valencia! Klara Henry, Lisa Telbe och Gandalf. Sagan om Instagram. Men kan du inte bara använda Facebook? Mamma, Facebook är så 2011. På måndag gästas jag av Nelly Berntsson. Jag kommer göra köttfärssås av dig! Ha! Det kan du glömma!